God dag, god dag. Här sitter jag och läser dagens tidningar. Vet ni, jag är lite ledsen. För när jag åkte hem från jobbet idag så kom det fram en kvinna. Och hon sa till mig så här: är du man eller kvinna? Då blir jag verkligen ledsen. Är inte det dålig stil? Jag är ju kvinna i synsel. Och förresten måste det synas. Måste alla gå med högklackade skor för att de är kvinna. Vad är det för fördomar? Och då tänkte jag på att det är ju det Pride handlar om. Att vi får lov att vara som vi är. Att män behöver inte vara på ett visst sätt och kvinnor på ett annat. Utan man kan vara huller om buller som man vill. Och hörde ni, vet ni vad jag tänkte på? Tänk vad världen har förändrat sig. Idag är det en jättestor rockcirkus i Göteborg. Rolling Stones, tänk när de var små, om de hade sagt till sin mamma och pappa: jag ska bli miljonär på att spela gitarr och väsna som bara den. Och då tänkte jag på att några andra som tjänar väldigt bra nu, det är nätdating-sajter. Var sjunde svensk letar efter någon och gifta sig på nätet. Ja, så kan det gå. Här ser ni klick. Det är en skvallertidning jag läser ibland. Jag tycker det är okej att vara lite ytlig ibland också. Så det är så. Hej då!